Är det gott? Nästan. Det behövs lite mer som blir mer salt. Men ja. Här i Electrolux kök i Stockholm är dagens matlagningslektion i full gång. En av deltagarna är 22-åriga Melke Karlsson. Idag lagar vi piccata med pilafris. Så det är kalvkött och ris smaksatt med buljong. Precis som de andra 12 deltagarna har Melke haft svårt att komma in på arbetsmarknaden. Han har pluggat upp sina gymnasiebetyg på folkhögskola och jobbat extra. Men senaste månaderna har han kämpat med att söka jobb. Men tack vare samlade krafter har han nu fått chansen att komma ett steg närmare att jobba med mat. Vi får lära oss hur man lagar mat som man kan servera till gäster. Inte bara någonting man gör till sig själv hemma, utan någonting som ska vara presentabelt. Hur mycket tror du att man ska ha ungefär råvara utan panering? Like a Chef är ju en förberedande utbildning, grundläggande matlagning för de som är långt ifrån arbetsmarknaden, för att de ska komma i arbete, i sysselsättning helt enkelt. Och det är just samarbeten mellan olika aktörer som är receptet på framgång. Det är samarbete med både kommun och arbetsförmedlingen och näringslivet. Stora drakar i näringslivet är jätteviktigt för att vi tillsammans ska få ut de här personerna. Så det är jätteviktigt att vi satsar på det här. Efter 5 veckor i köket väntas 7 veckors praktik. Och ett av de företag som tar emot flest praktikanter är Sodexo, som driver lunchrestauranger i hela landet. En bransch som idag har svårt att rekrytera nya medarbetare. Så efter praktiken är chansen stor att få jobb. Praktiken är ju ett jättebra steg och samarbetet går ut på att det ska leda till anställning. Våra samarbetspartner har ett anställningsbehov och trycket på kök- och restaurangpersonal är stort idag. Så det här är en väg, det är en win-win helt enkelt för den kandidaten som får känna på och arbetsgivarna som har möjlighet att anställa de här personerna som han har testat då i en praktikperiod. En annan deltagare är Johanna Lundell. För henne betyder det mycket att vara här. Jo, men det betyder jättemycket för mig. Jag har fått en stor tillit till mig själv och jag känner att jag är glad för att komma hit. Johanna har tidigare praktiserat på olika ställen, men nu drömmer hon om att få en anställning och helst vill hon jobba i ett skolkök. Jo, men jag drömmer om att få jobba i någon skolmiljö, alltså ett skolkök. Där vill jag jobba. Det som kunde vara bra nu, de här som är färdiga, att du hade någonting att lägga dem på istället för att lägga. En dröm som händer nu är väl att snart få jobb. Det har varit kul att göra något annat än att vara hemma.